Idag tänkte jag att vi skulle göra lite blommor så här inför Alla hjärtans dag. Så jag tänkte visa hur man gör en sån här ros. Jag har gjort lite olika färger. Så här har vi gjort en hel bukett med rosor. Olika färger. Och här har vi gjort lite olika blommor. Och ett litet hjärta. Här har vi en röd ros. Jag tänkte visa den här rosen, hur man gör den först. Och sen tänker jag visa den här gula blomman. Så vi börjar med att ta pappret där det är en sån här spiral på. Och så klipper vi. Så vi börjar med att klippa bara runt så att vi har en rund cirkel. Man klipper efter den sträckade linjen. Jag börjar med att klippa helt runt så att jag får bort de här hörnen. Så. Och sen klipper jag ut med det här strecket som är på snurren. Så det blir som en sån här spiral. Sen börjar jag längst ut. Så jag börjar inte på mitten utan börjar längst ut där den är som tunnast. Och så snurrar jag in den. Så jag tar den runt sig själv här. Och så gör jag en liten, som en liten, jag knullar nästan ihop den i början här. För det är lite svårt att få den att snurra. Och sen så fortsätter jag bara att vrida. Det snurrar hela vägen här. Jag ska visa alldeles strax hur det ser ut när man har kommit en liten bit. Så det blir som en liten snurr. Så fortsätter man att snurra hela vägen så här. Så man följer med pappret. Så det blir som en ihoprullad rulle. Så fortsätter jag så ända tills jag kommer in i mitten. Och det kan vara bra att snurra den ganska hårt först. Men det gör ingenting om den smiter, för då ser det ut som att blomman har slagit ut lite bara. Sen när man har kommit hela vägen in så kan man släppa lite på rosen. Så man håller kvar här i botten och så bara låter man den snurra upp sig lite grann. Så blir det som att blomman slår ut. Så där ser det ut då, ungefär. Det blir olika varje gång. Och sen sätter jag lite lim. Då tar jag limmet och så häller jag lim här i botten. Ganska mycket lim. Och sen så tar jag min pinne. Nu har jag målat den här grön så den har knappt torkat. Och så sätter jag i pinnen i mitten här i botten. Eller här, jag kanske ska visa. Visa där. Så stoppar jag i pinnen och så ser jag liksom om den kommer i mitten här. Så kan jag peta upp mittbiten. Så kan jag trycka ner den och så känner jag liksom när pinnen har fastnat. Och sen håller jag i den tills den har torkat. Och nu ska jag hälla i lite lim i min. Då fuskar jag lite med lite snabblim så inte ni behöver vänta på att det ska torka. Oj! Thank you.
ganska mycket lim. Men så där, och sen så får den torka en liten stund. Och medan den ligger och torkar lite här så klipper jag ut ett blad. Och då har jag klippt det lite ojämnt i kanterna, för ett blad är ju oftast inte helt runt. Så det gör verkligen ingenting om det inte blir helt runt. Och så tar jag pinnen och sticker den i mitten av det här gröna bladet. Och så puttar jag upp det så att det blir som en liten krage till rosen. Och så sätter jag lite lim där också. Och så trycker jag upp bladet. Oj, nu limmar jag fast mig själv. Då har jag gjort en ros. Då kan jag sätta den ihop med de andra blommorna om ni vill. Vi har gjort lite olika. Jag tror att det kanske är bättre med sånt lim till just de här grejerna. Så slipper man trassla in sin limtråd. Ja. Vi stoppar det. Okej, nu tänkte jag visa blomma nummer två. Och då tänkte jag visa den här. Som är en lite, ja, en, kanske en smörblomma, vet inte. Och då har jag bara ritat såna här små pluppar som jag tänkte att jag ska klippa ut blad, kanske jag ska kalla dem. Så då klipper jag ut mina blad. Och jag har gjort 6 stycken blad, så att jag kan ha 3 stycken blad i första lagret och sen så ska jag ha ett lager till. Så jag börjar med att bara klippa loss alla de här olika bladen. Och sen ska jag klippa rent så att det blir små ovaler. Så jag börjar med att göra så här så det är lättare att klippa runt sen. Och så klipper jag dem. Och det behöver ju inte ni titta på när jag klipper allihop. Så att nu blir det ett litet klipp i filmen. Och så fortsätter vi när jag klipper färdigt alla blad. Ja, då har jag förberett och klippt ut alla de här 6 bladen. Och så har jag gjort, klippt även en bit i mitten av bladet. Och så lägger jag dem över varann omlott. Så att det blir som en liten skål. Och så limmar jag. Den sitter fast, så det blir sådär. Och så håller jag fast tills det har torkat. Och nu har jag förberett så att jag har 6 stycken sådana här små skålar. Och så fort de har torkat så sätter jag ihop dem. Så då limmar jag ihop dem, först 3 stycken. Så att det blir sådär. Så jag limmar ihop dem 3. Och nu kör jag igen med limpistolen så att inte ni ska behöva sitta och vänta, men ni tar vanligt klister. Så det blir som ett treklöver, så. Och sen sätter jag dit de andra bladen emellan så att det blir så att man täcker upp på emellan så där. Så då limmar jag fast dem också.
Så, där har gjort en liten blomma här. Så där. Eller en liten skål kanske man vill ha det så. Och sen tänkte jag att jag ska sätta ett grönt blad under också. Och då tar jag en sån här pinne igen och så tar den vassa spetsen och sticker i mitten på det här bladet. Så där. Så har jag det som en sorts grund på min blomma. Och sen så tar jag en sån här paljett. Bara för att det ska bli lite extra fint och sätter i mitten på blomman. Så, och så drar jag bladet ända upp till den platta sidan. För det är den som jag sen ska sätta fast på min blomma. Och då limmar jag först den här gröna. Så den sätter jag ganska mycket lim på. Och så använder jag den och fäster på min blomma. Så då håller jag ihop dem. Så jag trycker den mot toppen av pinnen. Och så håller jag där tills det har fastnat. Det kan ta en liten stund. Och nu fuskar jag igen och tar min limpistol så ni inte behöver sitta och vänta. I alla fall inte så länge. Sådär. Och gjort en liten blomma till. Och sen så passade jag på också att sätta lite rosor på den här lilla vasen eller krukan som ni har gjort tidigare. Så kan man ju också använda. Så kan man ju sätta sina blommor i den kanske. Eller klistra fast blommor på den. Så det var lite olika varianter. Men det är ju bara fantasin som sätter gränser. Så klipp och klistra och gör blommor. Det blir ju fint. Tack för mig.